5, 4, 3, 2, 1. Start. 150. Vänster 5 minus. Höger 4 plus. 50. Vänster 6 över krön. 50. Till en vänster 6 igen. Till krön höger 4 plus. Som nyper. Till en vänster 6. 50. Vänster 6 hittar 20. Vänster 5 halv lång. Till en höger 4 plus. Halv lång 80. Vänster 4 plus. Höger 5 minus 60. Sen har den höger 3 sen. Höger 5 minus till höger 3. 60 höger 3 här. 30. Höger 4. Vänster 4 minus lång, nyper och öppna halvlång 80. Litet krav omgående upp en höger 1 här framme. Omgående upp en höger 1 i Växjö. Nyper 100. Höger 3 sen inne 400. Nu har vi varning här. Litet krön 150. Kartdämpare håll vänster, smalt. Kartdämpare håll vänster, smalt. Oj, vad tid jag bromsar. Ja, det gör inget Lars. Kampon, så du har. Där uppe, kom igen. 200. Sen har vi vänster 3 plus över lite krön, lucka 200. Här uppe har vi en öppen höger rätt i väg själv över krön, trångt. Har vi höger 6, 80 till en öppen höger 1 igen här. Vad har inte på den? Öppen höger 1 här. 40. Vänster 3 över krön. 120. Höger 4, 120. Vänster 4, minus 50. Till en höger 3, minus lång. Som öppnar över lite krön. Halv långt. Oj, oj, oj. Ja, klappa ner, klappa ner. Så, bra Lars. Ja, missar den nu. Ja, kom igen, över krön. Okay. Vänster 6, 80. Sen vänster 3, minus över krön här. Sen vänster 3 här alltså. Varningsbrännen. Smalt, öppnar 150. Kom igen. Ja, vänster 5 plus. 80. Ja. Lite krön 60, höger 4 plus. Sen inner, nerför, halvlång, smalt, 100. Vänster 3, höger 5, 80. Vänster 5, minus över krön 60. Litet krön, 50. Höger 5, minus 120. Krön ner 30, höger 4, plus. Smalt här. Upp 100, krön 60, vänster 1. Här efter krönet, 60, vänster 1. Ja, på asfalt. Ja. Grus, 50, vänster 5, nyper minus 80. Höger 5, 300. Lite krön, höger 5, 30, vänster 3 minus i vägskäl. Höger 5, 30, vänster 3. Här har du vänster 3. Höger 5, minus 40. Vänster 4, minus. Höger 4. Oj, oj, oj. Höger 4, vänster 4 plus, 50, höger 4 plus igen, vänster 5, minus lyft, höger 4 efter, 40, lyft omgående vänster 3 minus här, omgående vänster 3 minus, varningsbrännen, smalt, smalt. Sen har vi höger 3, plus, lyft, sen har vi vänster 5, lyft vänster 5, höger 6 över lyft, 80, vänster 3, vänster 3, sen har du höger 2 minus i väg själv, system inner. Krön, kink, 60, vänster 4, 30, vänster 4 plus över lyft, 150, öppen vänster 1 här nere, i vägskäl, öppen vänster 1, 300. Ja, vad bromsa tid. Ja, skit i det Lars, det går gott. Ja, ja. Vänster 2 plus, höger 5. Höger 5, krön, 150.
lämnade. Vänster fram över minus över krön mellan träd 200. Lite krön 800. Ja. Höger 5, krön igen 120. Osenlig sten höger 2 här nu. Halvlång som nyper minus. Stolpe ytter. 40, höger 2 minus igen sen. Höger 2 minus här. Vänster 5, öppnar över krön. 30 till hårnål vänster här framme. Vänster 5, 30 hårnål vänster. Höger 4 plus över krön. King 60. Höger 3 nyper här. Vänster 5. Höger 5, 50. Vänster 5 nyper över lite krön. 30 höger 2. Höger 2 nyper. Ta ner. Bra. Vänster 4 över lite krön till höger 2 minus här. Vänster 2 minus. Öppnar halvlång 80. Vänster 6 lite krön. 50 hårnor höger. Lite krön. Varning 50 hårnor höger som nyper. Smalt. Vänster 3, kort höger 4 plus. Vänster 3 igen. Krön uppen höger 1. Uppen höger 1. Det är vägskäl. Vänster 4 minus uppen. Höger 4 över krön 150. Höger 4 plus. Lång över litet krön. Till lyft. Ja, han är lång alltså. 80. Ja, just det. Vänster 6. Vänster 6 förbi lada. 50. Höger 5. Krön. Vänster 5. Ner 50. Sten vänster 1 i vägskäl här. 50. Sten vänster 1. Höger 5. 100. Höger 5 minus. Vänster 5 minus. Höger 4 minus. Håll in er över krönsmål till en vänster 2 som öppnar och nyper. Bra. Till en sten uppen höger 1 här. Här. Här framme. Uppen höger 1. Så ja. Vänster 5. Nyper halvlång. Krön i höger 3 minus här. Öppnar halvlång och nyper något. Kort vänster 5 minus. 50. Krön 40. Kort höger 4 här nere. Vänster 4 plus. Sten inner 100. Höger 3 som nyper något. Här uppe över krön. Ja. Vänster 2 som nyper trångt. 60. Jaha, du fan. Här du är borta. Ja. Här kommer nog vänster 2 efter här. Ja. 60. Vänster 5. Sten inner, nyper 4. Trångt. Går över en. Går över en höger 4 över krön som nyper 2. Vänster 5. Höger 2 minus här. Vänster 4. Lång, nyper minus 60. Ja, vad gör jag nu? Ja, kom igen. Höger 4. Ja. Vänster 3. Trångt. Öppnar och nyper något. Höger 4 minus, över krön 50, vänster 5 minus, förbi mål 60, vänster 5 minus igen, bra mål, bra. Oj,